Hej på er! Återigen blev två kanaler till en kanal. Ja, jag startade en vloggkanal för några veckor sedan. För jag tänkte att det var bättre att sprida ut vloggarna på en kanal, musiken på en annan. Men så kom jag fram till att jag håller på med så otroligt mycket tokiga. Jag håller på att starta nya kanaler för varenda grej jag vill göra. Då blir det väldigt mycket kanaler. Jag har klippt ihop lite såna här bildspel från Thailand och jag har gjort lite annat tok här på kanalen. Jag vill slänga ihop allting på en och samma kanal, så får ni prenumerera och titta på det ni vill titta på helt enkelt. Klicka prenumerera och sen hänger ni med och titta på de filmer som just du vill se bara. Jag kommer att dunka upp lite nya låtar här under de närmaste veckorna. Igår då kom det ju en cover på Dick Lundbergs låt Vill vara som en dildo. Du kanske känner igen Dick Lundberg, han vann baren 02, om jag inte minns helt fel, var väl året 01-02 sådär, då var han med i baren. Och jag har fått kontakt med honom över Facebook nu och skickat lite mest gärna frågan om det var okej att spela in båten. Naturligtvis tyckte han att det var skitkul att jag spelade in den, så hej på dig Dick om du kollar på det här, tack för att jag fick spela in din låt. För övrigt så, jag har platerat lokalen, där håller vi på att jobba och ska fixa till en massa saker. Vi ska ner med lite förvaringsutrymmen och fixa till där. Sen ska vi väl sätta igång och spela in någonting annat än våra egna låtar. Det är stor risk att dyka upp en green screen där nere så vi kan filma. Ni vet, med en sån här grön bakgrund, så får man in annat i bakgrunden än det man har i bakgrunden. Det fanns inte bara en grön vägg, utan du får den bild du vill ha på bakgrunden. Det ska vi försöka fixa där nere i det närmaste året i alla fall. Och sen kanske det händer lite annat också. Det vill jag inte säga så mycket om förrän det är 100% klart. Ja, här sitter jag mitt i natten och redigerar en annan vlogg som ni såg igår. Det är ju så när man vloggar att man kör lite olika grejer samtidigt och sen redigerar man dem och så skickar man upp dem en och en och så dyker de upp på lite olika dagar. Ibland kan jag göra 5-6 låtar på samma dag, men de dyker inte upp förrän kanske 2 i veckan de närmaste 3 veckorna. Det sprider ut materialet lite, inte trycka ut de där 5-6-7-8 låtar på samma dag. Det blir lite mycket att gå igenom för er som vill titta. Hörrni, jag tackar för mig. Det här var ju den andra vloggen här på min huvudkanal, Johan Backe. Ja, andra efter uppehållet då. Vill ni se de som jag gjort på kanalen Johan Backe vlogg, då går ni in på den och kollar. Eller så scrollar ni ner på sidan, det finns en playlist med alla vloggar från jag startade med den första fram till nu. Men tack för mig. Vi hörs väl igen imorgon, får jag hoppas.